de tre grundkomponenterna, och nu blir det lite mer tekniskt i liksom vad jag kommer prata om, så jag hoppas att ni hänger med. Så alignment, eller positionering, eller linjering av kroppen, de två bra svenska ord att använda kanske istället för alignment, handlar om att när vi ställer kroppen på olika sätt i förhållande till olika punkter, så kommer vi påverka kroppen på olika sätt. Men att till exempel fötterna och händerna har en stor påverkan på vår bäckenbotten genom någonting som kallas för muskelfasciaslingor. De här muskel- och fasciaslingorna, det är helt enkelt fascia i kombination med muskler som liksom går som kedjor eller slingor genom kroppen. Och många av dem går inuti, längst in i vår bål, kärnan av bålen och bäckenbotten. Så när vi positionerar händer, armar, fötter och ben på de här sätten, så kan vi på ett skonsamt sätt öka aktiviteten inifrån för att aktivera de långsamma muskelfibrerna i vår bäckenbotten och i vår bål. Så det är helt magiskt faktiskt när man börjar jobba på det här sättet. En annan viktig del av alignment, jag kommer inte gå in på alla därför att det är så himla detaljerat och vi ska prova och öva sen tillsammans också, men det är att vi avslappnade i magen och bäckenbotten och ansiktet. Så det är tre delar vi alltid ska slappna av på. Sen är liksom nästa steg, och det här är ett ganska bra linjärt sätt att lära sig den här tekniken på, därför att det blir mycket, framförallt i början när man ska hålla koll på allting. Efter ett tag så är det som när man har lärt sig cykla. I början är det ganska komplicerat, det är mycket att tänka på. Men när du väl har satt metoden, då kan du göra det och sen börja träna och cykla utan händer och massa sådana avancerade grejer. Och samma sak är det med hypopressives, hypopressiv träning. Att vi vill liksom lära oss grundkomponenterna väldigt noga och ingående. Och sen när vi har tekniken, då kan vi börja bygga på och leka lite mer. Så, nästa del då är laterala andetag, och det är en andning som gör att vi aktiverar hela bröstkorgen 360 grader. Så vill vi andas in och fylla upp och sen andas ut och komprimera tillbaka till mitten. Och jag skulle säga att alignment och laterala andetag utgör ungefär 80% tillsammans av vad hypopressiv träning är. Sen ser ni den sista bilden här, apnea-delen. Andningsuppehållet som så många kvinnor är så här: åh, det där vill jag lära mig, det där verkar vara supercoolt och det ser häftigt ut, det måste vara en bra känsla. Och så var jag också i början när jag såg hur coolt apnea såg ut. Apnean tillför ungefär 10% i det faktiska resultatet av hypopressiv träning. Så det är mer som en prickande över i-delen, även om det är många som vill komma dit snabbt. Så är det bara bra att ha med sig det, att det är inte fokus på apnea, det är fokus på alignment och laterala andetag. Men för att kort beskriva vad som händer när man gör apnea, är att vi jobbar precis som i laterala andetag med revbenen, att öppna upp dem. Så när vi andas laterala andetag, så när vi andas in öppnar vi upp revbenen, och det har en direkt påverkan på vår bäckenbotten. Det hjälper till att aktivera de här långsamma muskelfibrerna, fascian och nervtrådarna som vi vill åt, som vi inte kan komma åt annars. Vi kan inte tänka, nu ska jag aktivera alla långsamma muskelfibrer i min bäckenbotten och sen göra det. Enda gången vi kan tänka och aktivera, det är i stort sett när vi gör knip, liknande övningar. Det är då vi kan använda vår hjärna och göra aktiviteten och öka aktiviteten i bäckenbotten. Men de långsamma muskelfibrerna kommer vi bara åt genom en reflex. Och den reflexen reagerar i bäckenbotten på när vi öppnar revbenen. Det är därför vi behöver slappna av i bäckenbotten. Så, precis som i laterala andetag när vi andas in och vill expandera bröstkorgen 360 grader, gör vi i apnea. Men vi andas inte in. Så resultatet blir det här vakuumliknande i bäckenbotten och bålen. Allting sugs uppåt inåt och de här muskelfasciaslingorna aktiveras ännu mer.
De långsamma muskelfibrerna, nervtrådarna, fascian, allting kan vitaliseras och liksom lyftas tillbaka upp på plats, vilket är en fantastisk känsla när det känns som att saker och ting inte är på plats. Så det är liksom de tre viktiga grundkomponenterna att förstå i hypopressiv träning.